är morro på Karl Johan när det kommer turister till Kon-Tiki och Vigeland vill alla sammen dra. Litt av hvert är det jag förstår både darling och syster. Men en dag kom en ung senor, han hilste pent och sa: Senorita, senorita, är detta rette väg? Jag skall till Kon-Tiki, bli med och vis mig väg. Ja, ja, si, si, oh yes, oui, oui. Det är allt jag kan klara, därför svarte jag bara: ja, ja, si, si, oh yes. Ja, vad skulle jag svara? Jag kan icke si nej. Och så vandret vi två steg, service skall man ju yde. Kon-Tiki glömde vi ju att se, för han som mest på mig. Han var bobblande full av char, blicket kunde jag tyde. Han var sydlandsk och stämmen var, han tog min hand och sa: Senorita, senorita, jag är meget like dig. Har de nå emot att jag nu blir med dem igen? Ja, ja, si, si, oh yes, oui. Klarte jag ju att stamme, han försvant med detsamme. Ja, ja, si, si, oh yes, oui, oui. Ja, vad skulle jag svara? Jag kan icke si nej.